för coachen här igen med Johan Ulveson. Johan, ja. Kanal 5 har precis haft säsongspremiär för programmet Sanningens ögonblick, där deltagare utsätts för en lögndetektor. Tror du att man kan få reda på sanningen via en maskin på det här sättet? Ja, det skulle jag tro. Mm. Jag tror inte kanske att man nödvändigtvis måste använda en lögndetektor. Man kan använda kanske en motorsåg till exempel. Ja, fast alltså, lögndetektor är ju... Det känns ju lite brutalt. Lögndetektor är lite mer sofistikerat. Alltså, hur lurar man en lögndetektor då? Finns det några sådana knep, tror du? Ja, det tror jag absolut att det finns. En lögndetektor, det är ju en polygraf som mäter andning och hjärtverksamhet och även svettningen som kroppen utlöser. Klarar alla av en lögndetektor, tror du? Ja, det klarar alla. Nej, men det kan inte vara så att alla fixar en lögndetektor. Alla fixar en lögndetektor. Ja, men någon gång måste folk åka dit. Ja, absolut. De kan åka dit. Alltså, men alla åker inte dit. Ja, alla åker dit. Du sa ju det. Alla åker inte dit då, det känns det kommer någon att åka dit. Jo, alla åker dit på olika sätt kan man säga. För att en del åker dit för att de talar sanning och en del åker dit för att de talar osanning. Och det är Magnus Härenstam som är programledare. Ja, det är alltid Magnus Härenstam. Det är inte Magnus Härenstam. Jo, det är Magnus Härenstam. Nej, det är inte Magnus Härenstam. Jo, om man... Är det Margot Wallström som är programledare för det? Ja, det är Magnus... Margot Wallström. Margot Wallström, ja. Nej, men du har ju sagt att det både är Magnus Härenstam och Margot Wallström. Ja, både och är programledare. Ja, både och är programledare. Arne Domnero spelar ju inte liksom... Jo, ja. Arne Domnero. Margot Magnus Arne Domnero. Men hör du, alltså, hur ska man förhålla sig till en lögndetektor om man vill lura den? Ja, alltså, ska man försätta sig i trans på något sätt? Nu tror jag du inte riktigt talar sanning. Vadå? Vad är det för sanning? Jag ställer ju en fråga. Den kan ju varken vara sann eller falsk. Det kan ju vara en lögnaktig fråga. Hur tror du man går förbi en lögndetektor? Försätter man sig i trans bäst, tror du, för att klara sig från det? Ja, alltså, vad man gör, det är ju att man hetsar upp sig när de gör de här provfrågorna. Ja. För att alltså, först måste man kolla hur man är så att säga, i någon slags normal situation. Mm. Och det sen jämför de med det när man ljuger. Så att det gäller när de säger, vad heter du Anders S. Nilsson? Ja. Svarar du ja på det? Ja, det svarar jag på. Ja, men då är det så. Ja. Och du, vadå ja? Jag svarar ju ja. Nej, men då ska du liksom så här. Ja! Om du gör så. Ska jag göra så? Ja! Alltså, då visar de här. Grafiska, fast du kan göra som du vill, absolut. Alltså. Nu sa du att jag inte kan göra som jag vill, och nu ska jag göra som jag vill. Nu ska du ha det. Det menar jag inte någonting med. Jag menar bara alltså, att det går att hetsa upp sig, så att du ljuger när du ska tala sanning. Det är då du ska ljuga för den här lögndetektorn. Men ska jag ljuga medvetet för en lögndetektor? Nej, du ska inte ljuga medvetet. Nej, det ska jag inte. Du ska tala sanning. Men du sa ju att jag skulle ljuga för en lögndetektor. Jag hade fel, du hade rätt. Men nu ska du vända dig hela tiden nu. Jag vänder mig hela tiden. Okej, vi går på. Jag vill veta, Johan. Ljuger du mycket privat? Nej. Eller vad säger du? Nej, det gör jag inte. Nej. Men varför är du tvungen att kolla med honom? Du vet om du ljuger eller inte privat? Ja, det vet jag. Men alltså, lögnen har alltid två sidor, som man säger. Ja, antingen ljuger man eller så ljuger man inte, eller hur? Vad tycker du om? Ja, det tycker jag. Du har just, alltså, men hur många gånger om dagen tror du att du ljuger? Ja, det kan jag säga ganska bestämt att det rör sig kanske om 4-5 gånger. Vad ska du säga? 6, 7, 8. 4-5 och så nu är du uppe i 8. 9-10 gånger. 9-10 gånger alltså. 5 eller 6 har du själv och sen så korrigerar du det här så 10 gånger. Ja, så 10 gånger om dagen kan vi säga att du ljuger. 10, ja. Okej. Skulle du kunna tänka dig att ställa upp för Pontus Gårding och berätta sanningen för honom? Ja, alltså, jag skulle kunna tänka mig att man... jag skulle kunna berätta allt, faktiskt. Jag inte bara berätta, utan jag skulle också kunna... bomba. Bomba? Ja, man skulle kunna ha ett flygplan som flög över Kanal 5 där när de spelade in. Och sen så släpper man bomber så att allting bara, hela skiten bara försvinner. Varför ska man göra det? Nej, alltså, men det är bara för att liksom, varför inte ta i ordentligt? Upptittas, det är bara det.